Idag ska jag, Viktor, Ara och Felix spela världens roligaste spel. Vad är det här för spel egentligen? Vad är det här? Vill att vi ska svara? Ni ryckte tag på mig på kontoret så här, Emil, vi måste åka ut i rymden för att vi ska spela världens roligaste spel. Men vi har blivit anställda av något. Vänta, Emil, också världens läskigaste spel. Det kan inte vara det både det roligaste och det läskigaste spelet. Vi har blivit anställda av ett rymdföretag. Och vi måste fylla den här kvoten. Det är hur mycket som helst ju. Det måste vi. Ja, vi måste sälja B30. Annars får vi sparken. Sparken? Ja, nu förstår jag hur läskigt. Vi är någon sorts liksom sopgubbar i rymden. Och vi ska... Det är kul! Och det vi ska kul. Fylla en kvot för att klara vårt uppdrag. Ja, annars får vi sparken! Inget händer. Okay, känner ni? Vad händer nu? Vad händer? Okej, vi ska åka till vår första planet nu. Ja. Oh my god! Och vad var det vi skulle göra? Vad är det för någonting vi ska hitta för någonting? Vi ska samla resurser! Saker! Men okej, okay. Så vilken resurs som helst. Men du har saker! Ja, saker. Okej. Okay. Okej, let's go! Inget. Woo! Okej, okay, let's go! Jävlar! Shit, det landar vi. Okay. Nice. Vi måste hålla ihop. Vad ska vi då? Vem är så okay, springer vi? Okej, vi? Let's go! Hallå! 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 Vänta, varför blir det nästan tystare? Hallå? Emil. Hallå? Det här som är... Det är proximity chat. Hallå! Du hör mig när jag är nära. Men får jag springa iväg hit, Emil? Du kommer med röst. Vänta, vänta, vänta. Tyst, tyst, tyst. Viktor! Vi hör han. Viktor! Okej, vänta. Viktor, kom närmare, Viktor. Grabbar! Okej, okay, så när man är långt ifrån varandra så blir ljudet lägre alltså. Och kolla, det är en bro här borta, grabbar. Ja, men gänget, testa och skanna. Det finns då så... Det är som main entrance här på andra sidan. Vänta, kom igen, grabbar! Men Viktor, du kan inte titta på den här bron. Det låter. Ja, men det är ju ett spel. Vi ska ju grissla lite grann. Vänta, gick Viktor du in? Vänta, gick Viktor in? Ska vi också gå in då? Okej, jag går in då. Viktor! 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 Oj, vänta, det är någonting här! Det är inte något här! Vänta, det är... Okej, Viktor. Vad är det? Den står still. Hallå, helt på riktigt. Det är ett monster. Okej, men ska jag få man gå fram till det? Okej, Bunker Spider. Åh, monster! Alltså, Nej, vet du vad? Jag drar, hej då! Viktor, eller Felix. Nej, det är jag. Vi drar. Ja. Ska vi ta skeppet och dra? Vi drar skeppet och drar. Jag säger alltså fuck you till det här. Jag signar inte på monster. Nej, inte jag heller. Helt seriöst, alltså Viktor och Ara, jättefina människor. Men det har sin gräns. Kan vi ta skeppet och dra? Ja, exakt. Vi kan ta skeppet och dra, tror jag. Vad händer med de andra då? Jag vet inte. Men jag vet inte om jag vill vara kvar där. Ser du dem? Vi ser dem här ju. Ja, vart då? Där uppe, men rakt fram. De ljusblå. Ah, där ja. Där är vi. Ja, där är vi. Där är du. Där är Viktor. De är ju fucked alltså. Och vänta, man ser den röda pricken. Det måste vara monster ju. Ara är, exakt. Ara är fucked alltså. Kolla, du kan ju start chip. Felix. Vi måste vara modiga. Ja, vad hade de gjort? Vad hade de gjort? Men de hade 100% dragit. Nu drar vi, Felix. Vi drar nu, kolla. Felix, alltså jag är ledsen. Men vi var tvungna. Vi var tvungna, det var ju för fan monster på den där planeten. Ja, jag såg en skitstor spindel. Smitter upp den här grejen nu. Missing deceased! Note, Felix, vänta, nu är de tillbaka ju. Vad fan gjorde ni? Vad fan? Jag är ledsen. Alltså det var monster där. Jag var tvungen att dra. Viktor var nästan vid er. Va? Men vi kände tillbaka ju. Kände att vi hade något annat val. Viktor hade hittat saker. Jag hade en skruv. Men såg ni när jag dog eller? Vi såg på övervakningskameran. Jag framför er. Spindeln attackerade mig. Okej, grabbar. Kan man göra det? Vi kanske drabbades av lite panik där. Och alltså, det var någon
eller några drog, det spelar ingen roll. Nu tycker jag att så här, vi fucking fick, dissade mig. Vi fick inte med oss en enda resurs. Och det är två dagar kvar till deadline. Jag hade resurser. Alltså, Victor hade resurser. Ja, men det var för sent. Vi har en tidtabell att följa. Vi kan inte vänta på någon. Bara för att han har försovit sig så betyder det inte att vi kan sitta här och vänta på honom. Men jag försov mig inte. Jag hade ju... Jag var på väg tillbaka med skruv. Ja, alltså, de börjar en skruv, Victor. Alltså, det är liksom... Det är inte tillräckligt bra. Men nu tycker jag vi gör ett till försök. Och den här gången... Då håller vi ihop, okej. Okay. Ja, okej. Okay. Men jag landar skeppet nu då. Ja, om vi råkar se ett monster, men då kan jag inte lova någonting. Jag kanske kommer dra. Men är vi på samma ställe igen nu? Det känns inte som samma ställe. Du har landat innan Eclipse, exercise caution. Vad är det? Jag vet inte. Jaha, ja. Men det är mörkare nu. Jag ser typ ingen. Hänger ihop då? Jag springer. Okej, okay, jag springer efter. Vänta! Hör ni? Ja. Någonting dunkade. Just. Det dunkade lite grann. Det är ett rave! Det är ett rave här inne! Det är något där nere! Kolla under! Kolla under! Jävlar, vad är det för någonting? Åh! Är han snäll? Forest Giant! Åh, där är han! Vi fortsätter... Hallå! Åh, nej, han kommer! Jag tror vi behöver såg oss! Nej! Spring! Överbro! Vi kan inte gå överbro! Nej! Jag ramlar ner! Jag ramlar ner! Vem är det här? Vem är mig? Det finns en dörr här nere! Hallå! Det finns en dörr här nere! Det finns en dörr här nere! Herregud! Herregud! Här är vi säkra, hoppas jag! Vart är Victor? Vi kör vi här! Vart är Victor? Victor, vänta! Vänta! Victor, då! Våga nog gå ut och kolla efter Victor! Ja, men det gör jag, kan jag testa gå ut och kolla! Ja, dörr! Men Emil, nu är det du och jag igen! Ja, Felix! Vi drar! men vi kan ju inte dra. Det är låst. Det är ju låst. Men vänta, okej. Okay. Ska du gå ut och kolla vad som händer med dem? Jag går ut. Jag kommer in igen och säger hur det gick. Ja. Hej då. Fuck, nu är jag ju alldeles ensam här. Okej! Vad är det som händer ute? Han står där, men jag såg inte Ara eller Victor. Men vart var den här jätten kvar? Jag vet inte, jag tror vi måste klara oss ensamma. Men vadå? Men han står precis... Ska jag gå ut och kolla hur det ser ut? Nej, nej, just hjälp mig! Okej, han står där ute. Vi får skita... Vi måste ha en annan väg. Vi måste hoppa över här. Ja. Men ska jag hoppa först eller? Ja, okej. Okay. Oj. Hör du? Vad är det där? Hallå? Victor? Victor! Bara? Okej, okay, spring snabbt, hoppa. Kom igen. Åh, jävlar. Då är vi klara. Det låter mer på den här skriven. Shh. Jag klarar det. Hör du? Vad fan är det här för ställe? Men hur ska vi... Vi är fucked. Det finns ju till... Men det finns ju en till dörr på andra sidan. Ja, men den är ju låst ju. Det är låst. Ja, just det. Men då måste vi ta alltså vägen med jätten nu. Okej, men då måste vi vara jävligt tysta eller snabba här då. Okej, men vi får försöka springa två olika håll. Ja. Så en av oss överlever, vi får tillbaka till skeppet. Okej. Okej. Hör du det? Ja. Ett, två, tre. Felix! Felix, han är borta! Kom, vänta! Det ligger ju två kroppar där framme. Nej. Gör inte det. Vänta, borta! Och vänta, där är jätten! Okej, vad jävligt tyst nu. Nej! Det där är något annat. Det är monster. Men vad är de? Okej, Felix. Tror du inte att Ara och Victor kanske är inne då? Men hur kom de in då? Ska vi försöka ta oss upp till vänster då? Ja. Eller ska vi tillbaka till skeppet? Alltså, jag vill hitta dem. De blev ju så sura på att vi råkade överge dem sist. Känns som han är på väg nu. Men vart är han då? Han kommer, Emil! Ah! Spring! Till main entrance! Spring till main entrance! Nej! Emil! Jag springer! Han är bakom dig! Ja, jag går in nu! Gå in då! Ja! Men det här är ju inte riktigt. Jag tog den. Ja, nice. Vänta, hörde vi någon annan där? Hallå? Hallå? Alltså, Ara och Victor, de hade ju... Det var inga dörrar öppna här ju. Nej. Här är det supermörkt alltså. Är det här en resurs det jag har på mig nu? Ja, precis. Så det där är en grej som vi kan sälja. Okej. Okay. Ja, jag följer med dig. Oj. Här är det jättemörkt alltså. Oj. Jag ser ingenting. Det är en stig. Men vi går tillbaka då.
Det känns som att vi skulle behöva ficklampor alltså. Ficklampor finns det i det här spelet. Men då kanske vi får ta oss tillbaka till skeppet då. Vi har ju ändå en chemical jug. Ja. Okej, Felix. När vi går ut här, då kan det finnas monster. Alltså om jag dör, då vill jag att du tar med min kropp till skeppet. Men ska jag välja dig eller den här resursen? Välj mig. Men jag, Felix, okay, har redan händerna fulla. Du dör, Felix. Om jag dör. Då finns det ingenting jag kan göra. Oj, det är... Det är storm. Det är mörkt nu. Jag ser inte någon giant än så länge. Ska vi gå ner här eller? Om vi går ner rakt fram här. Vänta, jag ser igen. Jag ser igen. Okej, spring. Jag springer. Emil, han är efter mig. Emil. Nej, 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 nej. Emil, nej, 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 nej. Fuck. Okej. Fuck. Jag vet inte vart Felix är vägen. Nej! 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 Vi alla dog igen. Nej! Jag var så nära! Hur dog du, Felix? Men han åt upp mig i grännen där. Ja. Och vad, har ni varit döda länge, eller? Ja, jag dog när jag bara... Jag ska gå ut och kolla hur det ser ut där ute. Och var precis där. En dag kvar. Är det en dag kvar? Ja. Vi har en. Hur mycket har vi samlat? Noll. Men jag hade pinsamt ju en chemical jug. Okej, vi har ett problem. Ja. Vi har dött så mycket gånger så vi har inte pengar heller att köpa ficklampor eller någonting. Men vadå? Jag och Emil märkte att det var väldigt mörkt. Men vadå? Det finns pengar i det här spelet. Ja, men det är det vi ska samla ihop. Vi ska ju sälja saker för att få pengar. Ja, men det är ingen som har förklarat det här för mig. Emil, ja, jag ber om ursäkt. Jag har inte sagt det här, men i den här grejen kan vi också köpa liksom föremål som kan gynna oss. Alltså fördelar som ficklampor. Så typ när det var mörkt hade vi kunnat köpa en ficklampa så att vi hade kunnat se mer. Men varför har vi inte gjort det då? Jag har fått nog av er. Alltså varje gång när vi har kört tillsammans så har ni bara fuckat för er. Jag drar nu och så kommer jag tillbaka med en massa saker. Nej, Victor, men, hej då! Victor! Victor, vi måste samarbeta! Victor! Victor! Låt han gå! Låt han gå! Låt han gå! Okej. Okay. Jävla idiot. Victor, jag hörde dig säga jävla idioter. Okej, jag tappar bort er redan. Hallå? Vi är här rakt nedanför er, Ara. Där är Emil. Okay. Men jag åkte till en ny planet och jag tror att jag hoppas att det här kommer vara enklare så att vi kan få kvoten för dagen. Vi har bara en dag på oss nu. Okej. Okay. Jag ser min entrance här borta. Ja. Bästa att skanna, Emil. Ja. Men ska vi göra så här att vi måste göra ett hejdundrande run nu och sen efter det kanske vi kan köpa ficklampor så att vi kan få. Vad är det här för något? Jag går mot main entrance. Här är det en vägg. Men hur fan ska jag komma dit då? Men vi kanske kan komma upp på någonting. Victor! Hörrni, här är en stege. Emil. Ja. Oj, här. Victor! Victor! Vad där? Ja, oh, nice. Oh. Hallå. Gud, vad skönt att se någonting. Victor, vänta! Victor! Jag inte hör honom. Victor! Nej, vi hör Victor! Okej, vi skiter i honom. Skit, Victor. Vi går in här, main entrance. Åh, här har vi någonting. Ja, du... A jar of pickles. Det är väl bra, guess. Ska vi gå in här först? Ja. Hallå. Hallå. Varför är det så mörkt? Vi borde köpa ficklampor. Men ja! Okej, okay, det är mörkt här också. Det är mörkt överallt. Vi kan gå ner här och kolla om det finns. Ja, vi går ner här. Undrar vad Victor är just nu. Alltså det här stället... Men hörde ni något? Ja, jag hörde det. Kom härifrån. Bakom dörren. Ska vi gå in och kolla? Oh. Hallå? Hallå? Vänta! Emil! Va? Emil, det är något bakom dig! Va? Det är något här! Vart då? Jag såg någon äter upp Ara! Emil, vänta lite! Va? Jag såg ett monster äter upp Ara och han var bakom dig! Nej! Jo! Okej, okay, Felix, vi drar! Vi drar! Okej, okay, Felix, vi måste ut. Jag tror att han kommer ut här. Så upp här. Ska vi bara dra tillbaka nu till skeppet eller? Vi har ändå en jar of pickles. Men vi börjar med det! Det måste vi Alex! Emil! Spring! Vart ska... Vart ska jag? Men det är mörkt, Felix! Nej, Emil, lämna mig inte! Ja, men nu är vi ju återvändsgränner. Shh, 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 shh. Hallå! Victor! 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 Okej, bra! Victor! Victor! Victor, lyssna på mig, Victor! Lyssna på mig, Victor! Du lyssnar på mig! Jag har en
jar of pickles. I Ara är död. Ah, nej! Jo! Ska vi hitta Aras kropp eller ska vi skita i Ara? Vi måste tänka på vad som är viktigt här. Ger Ara oss några pengar? Nej, men tror du att en jar of pickle kommer tillräckligt mycket? Men det är mer än någonting i alla fall! Det är mer än inget, Felix! Men det ni inte förstår är att vi kommer gå vilse ut! Vi kommer gå vilse hur länge som helst! Nej! Jag ser Chip! Jo! Jag ser Chip! Jag skannar och jag ser Chip! Emil, ska du gå tillbaka med the jar of pickle och jag och Victor går in igen och försöker hitta Aras kropp och mer grejer. Jag annars är vi ju körda. Okej, absolut. Han är ändå en av oss. Jag tänker på uppdraget. Ni är för personligt involverade i det här. Chefen sa att man inte fick bli det. Hörru, Emil! Okej, ja. Jag går tillbaka till skeppet. Varför tog skeppet vägen nu? Nu kan jag inte ska... Oh, där. Bra. De är idioter. Vi borde bara dra tillbaka. Den här var fan värd 34. Hur säljer den då? Jag kanske kan lägga den här. Store item. Har jag lagt den än? Jag måste hitta Felix så jag kan fråga honom hur man säljer saker. Så jag springer till det minnet. Hallå? Victor! Han är död, Emil! Vem är död? Felix! Vart är du, Victor? Var är du, Emil? Victor! Emil! Victor! Nej, det är monster! Det är monster här! Victor! Nej, Victor! Nej, Victor! Hämta dörrarna! Jag är på skeppet, Victor! Nej, Victor! Nej! Jag var precis utanför, Victor! Han är helt val! Victor! Du stängde dörrarna! Precis framför ögonen! Det var för farligt! Han hörde inte det. Det var helt enkelt för farligt. Så ja, jag gjorde bra ifrån mig. Victor? Ja. Du stängde dörrarna precis framför mig. Jag var på skeppet. Jag dog när det lyfte. Jag var på den här plattformen utanför. Jag hade inget annat val. Hör ni musiken? Men vem tog någon mina pickles? Det där. Vi måste ta den till affären och sälja den. Jag sprang ut igen för att jag skulle leta upp Felix så att han kan berätta hur man säljer saker. Nej, men Emil, vi har ju bara hittat en grej nu. Och det är 0 dagar kvar nu, så vi måste åka tillbaka till säljningsstationen nu. Och sälja till... Vi måste hoppas att det räcker alltså. Jag tror att den är värd 34. Va? Men de kanske kan... Äldre pickles. Ja. De kanske kan vara snälla och låta oss få mer. Det finns ett emotionellt värde i det. Ja. Vi dog alla ändå för den. Ja, jag klarar mig dock. Alltså jag klarar mig. Victor, du dödade mig. Jag hade inget annat val än att... Nej, vi hade inget val. Vi gjorde det som krävdes för att säkra the mission. Ja, det är sant. Jag hade gjort samma sak. Nu är vi tillbaka till vår huvudbas liksom. Jaha. Tillbaka? Hello, har vi varit här? Har du pickelsarna, Emil? Jag har dem. Det är här vi jobbar liksom. Det här går hem. Jaha. Fan vad fult. Some pickles for you! Lägg dem där och sen... Jag tänker inte backa. Jag säljer dem här. Så lägger dem där och så måste vi kalla på han som jobbar här. Åh oh, nej! Nej! Oh my god! What the fuck? Fuck! Han blev arg! Jag tror han blev arg! Det där. Emil? Emil? Han tog nej! Pickles. Jag dog! Backa! Vi får inte göra honom sur. Nu! Nu öppnas den. Var det bara för att jag plingade så många gånger? Bra! Nice! Då har vi sålt den då. Ja, vi klarar det! Blev Emil befordrad? Jag tror det. Ja, jag har varit befordrad. Han har tagit till the main offices, tror jag. Ja, säkert. Ja. Alltså, vi gjorde vårt bästa. Ja, det var kolla här. Bra. Quote 34. Vi har ju fått 34 ändå. Ja. Jättebra. Emil har varit till befordrad. Vi drar iväg. Det här är jättebra. Hej då. Jag var nya chefen. Jag har alltid varit Emil skulle till det, så jag kan ta det. Kom in! Men Ara, jag tänkte att om vi stängde ut Victor kanske jag hade kunnat bli chef. Nej. Okej, grabbar, nu när Emil är borta så har det is a new boss in town. And Emil är ju här nu. Emil. Oj. Vänta. Titta här. Deadline now. Welcome to our discipline. Jag har blivit befordrad, grabbar. Vad är det nu? Nej! Vad är det här? Vad händer nu? You are fired. Men jag blev ju befordrad.